Ja, Maria Nyrén Ivarsson heter jag. Kristina Arvbjörk heter jag. Och vi driver tillsammans CM Juridik, där ett av våra faktiskt huvudområden nu är den nya dataskyddsförordningen. Vi har jobbat med PUL ända sedan PUL kom till, och nu har ju då världen håller på att förändras. Så att vi brukar säga det att vi sover, äter och lever med GDPR, som man också brukar säga. Det är ett nytt sätt att förhålla sig till. Och snart ni också. Förhoppningsvis är ni redan på gång. Vi ska bara snabbt förvissa oss om att alla är med här på banan. Att idag är det ju så att PUL är ju, som vi säger på juridikspråk, subsidiär. Finns det andra bestämmelser i andra lagar så går de före. Nu har man från EUs sida vänt på seken. Så dataskyddsförordningen är överordnad. Och det, de, skillnaden är ju att en förordning gäller ju rakt fullt ut i Sverige. Med dagens direktiv som då ligger till grund för PUL så har vi haft ganska stora möjligheter att via nationell lagstiftning göra vissa abrovinker, vilket vi svenskar älskar. Till exempel den så kallade missbruksregeln som vi kommer snabbt nämna sen. Som har varit en legal grund för behandling av personuppgifter. Avvikande regler i annan lagstiftning kommer fortsätta att vara så, men vi vet inte exakt hur. Det sitter en stor utredning på Justitiedepartementet. Ja, maj 2017 kommer de vara klara. Snabba puckar. Och de tittar då över all annan lagstiftning för att se hur den kommer och hur den går ihop då med den nya dataskyddsförordningen. Och det finns ju några kollisioner. Så allt har vi inte på banan än, utan det är, vi famlar lite i vissa fall. Men tyvärr så måste vi ju jobba oss framåt ändå, eftersom den här nya dataskyddsförordningen träder i kraft den 25 maj 2018. Så vi kan inte sitta och vänta på och få allt på pränt, utan vi måste helt enkelt börja jobba med det. Ja, det är nu vi har vår grace period, så det är nu vi måste jobba. Och jag har gjort en liten lätt sammanställning här. Till saken är att Kristina och jag älskar mindmaps, men det har faktiskt en pedagogisk effekt också, att man på något sätt kan sortera ut en ganska komplex lagstiftning. Jag kan ju säga att det här är ju den största lagstiftning som EU har klubbat igenom, va? Ja, det är den största som de har lyckats få igenom, och de hade ju rätt många anmärkningar, så det bollades ju rätt friskt mellan kommissionen och parlamentet och rådet. Men till slut lyckades de enas. Vi trodde inte det. Det var 3000 anmärkningar på slutet, men ändå lyckades de klubba igenom det. Så den antogs i april, 8 april i år, och trädde då i kraft den 25 maj 2018, då PUL fasas ut och inte gäller, utan då är det dataskyddsförordningen som gäller istället. Och det här är då den lilla enkla mindmappen om några av de här stora. Man får ta det i stora drag och bena sig igenom de här delarna. En hel del av det här kan vi säga gäller ju redan idag. För det är ju en del av det som är i praxis som har kodifierats och förtydligats. För det finns ju vissa otydligheter i personuppgiftslagen. Och som man då har under de här nästan 20 åren haft på sig och förtydliga då. Och nu har man då lagt in det i lagtexten. Plus en del önsketänkande skulle man kunna säga också. Från juristhåll. Precis, för det är ju en av de utmaningarna som vi står inför nu. Det är ju kombinationen teknik-juridik. Det går liksom inte att bortse ifrån. Och där har vi väl en del saker som vi kliar oss lite i huvudet och funderar på hur vi ska lösa. Men utgångspunkten är att vi måste göra någonting och vi måste ha en strategi och en plan. Och som Kristina sa, så några av sakerna är ju inget nytt. Att man har allmänna principer, man måste ha en legal grund för sin behandling. Utgångspunkten är ett samtycke. Och annars måste man hitta någon annan form av laglig grund för den här behandlingen. Det kan vara ett avtal, det kan vara den här så kallade intresseavvägningen som många organisationer har stött sin personuppgiftsbehandling på. Den kommer att finnas kvar i förordningen, så det är inget nytt under solen där. Däremot informationsplikten. Ja, informationsplikten kommer att ställa till det lite. För det är en lång rad informationspunkter som vi måste informera den registrerade. Det vill säga den vars uppgifter vi tänker registrera i våra system. Den måste ha en hel del information. Och till det hela har de också uttryckt klart och tydligt i lagtexten att det ska vara enkelt, lätt, tydligt språk.
Och det är precis det vi har gjort motsatsen idag. Försöker vi klämma in så mycket som möjligt genom att vara så otydliga som möjligt, så vi inte behöver gå tillbaka och hämta ett samtycke igen. Eftersom det tycker vi är jobbigt, eller hur? Det vill vi inte. Och därför så försöker vi att trycka, vi trattar in stort. Nu måste vi smalna av och vara tydliga och klara med samtycket. Enkelt, tydligt, klart språk. Och det ser vi som en stor utmaning. Och ändrar vi då samtycket, ändrar vi syftet, då måste vi ändra samtycket och vara tydliga och klara och hitta ett nytt samtycke. Eller en annan legal grund för behandlingen då förstås. Och det blir väl en utmaning för oss jurister som gärna snärjer in oss i konstiga formuleringar och sådär. Och där är man ju jättetydlig från EU. Det ska vara klart och tydligt och lättförståeligt. Och det finns då en viss information som man har radat upp då, som måste finnas med. Bland annat till exempel hur länge man ska lagra uppgifterna. När ska gallring ske? Och det får inte vara någon halvluddig så att man liksom kan ha kvar det lite nice to have-uppgifter. Utan det är man väldigt tydlig med att bombuppgifterna ska bort. Och det är också nästa käpphäst vi har. Först vill vi ha samtycket stort och brett. Sen vill vi inte tala om hur länge vi ska ha kvar det i våra system. För de kan vi ha nytta av lite längre fram. Men här måste vi då vara på det klara med det redan från allra första början. Och det gäller ju även då raderingen. Absolut. Det känner ni säkert igen, right to be forgotten. Vilket man har diskuterat. Och rent tekniskt så finns ju stora utmaningar där. För den raderingsplikten eller right to be forgotten, rätten man har, det gäller ju i alla led. Och ni känner säkert till det här Google-målet där EU-domstolen faktiskt kom fram till att Google var ju skyldig att se till att den här informationen, oavsett hur den var länkad eller spridd, skulle gallras. Så att det känns ju som en utopi kanske. Men, ja, men det kanske är någonting man då får ta höjd för redan från början. Så det kommer väl bli lite uppfinningsrikedom här hur man ska då faktiskt förhålla sig till det här. Datasäkerheten eller informationssäkerheten? Absolut, informationssäkerheten. Om vi ska klara det här, då måste vi ju bygga in det här i systemen redan från början. Privacy by default. Mm. Precis. Det är någonting. Och det är, då sätter vi parametrarna redan från början. För vi måste säkerställa att vi bara lägger in så mycket information som vi verkligen behöver. Den här uppgiftsminimeringen. Det är den vi har så svårt för. Syftet att vi ska kunna få in alla de här. Att vi redan från början bestämmer i systemet. Ska ligga 2 år, 3 år eller vad det nu kan tänkas vara. Och det vi sen ska informera om. Och sen när vi ska informera det här registrerade så har vi ju en snabb informationsplikt där om någonting händer. Ni har säkert hört talas om det här att det ska inom 72 timmar måste man in. Incidentrapportera. Precis. Då måste vi ha rutiner och stöd för det redan nu i systemen. För annars kommer vi aldrig hitta det. Och då måste vi dessutom tala om vad som har hänt. Det är vanligt i loggarna nu idag att man vet vad som har hänt. Men man vet inte vem som har gjort vad. Det måste vi också veta. Och föreligger dessutom en allvarlig risk för att den registrerade har lider skada så måste vi informera alla de registrerade som är berörda av det här, den här incidenten. Och det betyder att vi behöver göra en konsekvensanalys, vi behöver göra en åtgärdslista och det här behöver då rapporteras till Datainspektionen plus att vi måste informera. Och det här säger ju sig självt att ju mer personuppgifter man har, ju fler registrerade man har. Det här måste ju ske via ett systemstöd. Och nu har man ju uttryckligen sagt det genom EU att det här är det vi ska sträva efter. För att säkerställa att vi ska klara av det helt enkelt. Mm. Framförallt små och medelstora som inte har kanske så bra systemstöd. Och titta då på de här certifieringarna som finns. 27001 och 27002. Hur ser det ut i förhållande till det? Man rekommenderar det för att man ska ha en möjlighet att efterleva förordningen. Överföring tredje land, det är ju i allra högsta grad någonting som man kommer i kontakt med när vi pratar molntjänster. Och vad säger den nya dataskyddsförordningen om det då? Ja, PUL var ju tveksam och dataskyddsförordningen är ännu mer tveksam till just den här överföringen. Och som ni säkert vet så finns det ju vissa länder som kravet är ju att man ska säkerställa att de här personuppgifterna har adekvata säkerhetsskyddsåtgärder. Och vi har ju ett avtal, den här Privacy Shield-överenskommelsen med USA. Safe Harbor försvann ju
genom den här EU-domen. Och sen så kom ju Safe Harbor, eller Privacy Shield istället. Men det är ju bara överföringen USA-Europa. Vi har ju andra stora delar av världen som vi också har utbyte med. Och vad gäller då? Vad händer då? Ja, det är ju fortfarande så, och det säger man ju uttryckligen i förordningen, och det gäller ju nu också, att man måste ju se till att det finns en adekvat skyddsnivå. Och då behöver man ju jobba med binding corporate rules till exempel, som man jobbar med inom näringslivet, där man tar fram bestämmelser, avtal som man ska garantera en skyddsnivå. Sen har ju EU också sina general moral clauses, och sen finns ju då dessutom Datainspektionen som har i specifika fall uttalat att de här länderna har i dagsläget inte en adekvat skyddsnivå. Och den listan uppdateras. Så den kan man ju åtminstone försöka att ha med i sina rutiner när man tittar på vilka länder har idag en skyddsnivå. Så att man kan säga så här att överföring till tredje land, det är ju fortfarande, eller det är ju redan med PUL någonting som vi måste hålla tungan rätt i mun. Ni vet, vi måste göra en laglighetskontroll, det är en risk- och sårbarhetsanalys. Det gäller ju, kommer ju fortsätta gälla med den nya förordningen, men vi kommer att bli ännu mer tvungna att verkligen ha koll på hur vår information flödar, hur våra personuppgifter vandrar och hela kedjan med loggning, gallring, information. Och det är klart att ju mer vi sprider informationen utanför vår egen sfär, desto mer tappar vi kontrollen. Eller vi måste åtminstone säkra upp så att vi vet att vi har tänkt efter och säkrat upp både IT men även då naturligtvis rutiner och policies. Och sen har vi även det här med konsekvensbedömningarna. Där behöver vi gå in innan vi gör någonting, om det är en mängd, stor mängd personuppgifter vi ska hantera, känsliga uppgifter. Då behöver vi ha en sån här konsekvensbedömning och göra det innan och ha ett samråd med Datainspektionen. Då kan vi inte bara gå ut och göra det utan att ha den samrådet innan. Och det kan vara om man har ett nytt system också kanske. Absolut. Om man upphandlar ett nytt system inom sin verksamhet. Och det ska dessutom vara särskilt integritetskänslig information. Då kan det både vara informationen i sig men också systemets funktionalitet som gör att vi måste konsultera Datainspektionen innan. Och då måste man ju ha koll på alla de här parametrarna innan så man vet. Den här informationen ska vi behandla. Här är syftet. Så här får vi in samtycket eller vi har en annan laglig grund. Det ska ligga i så här och så här länge i systemen. Så vi vet hela vägen. Och vi har koll på incidenten. Vi har behörigheten och loggningarna. Så det är ju en hel del att ha koll på. Så det krävs ändringar. Så vi säger ett samarbete mellan jurister och tekniker är ett absolut måste nu. Det har ju haltat lite när vi har personuppgiftslagen. Men nu krävs det för att vi ska få det här att fungera. Och dessutom kan man säga när vi pratar om molntjänster, då känner ni ju till det här biträdesavtal att man måste ha. Och där har ju också Datainspektionen när det gäller skolvärlden haft synpunkter vid ett par tillfällen, eller flera tillfällen, att de här biträdesavtalen inte har uppfyllt kraven. Man måste ha koll på vilka underleverantörer som biträden använder, alltså underbiträden. Och det är man ju också väldigt tydlig med i förordningen. Och dessutom har man ju förtydligat det här med instruktioner. För att till biträdesavtalet ska det dessutom vara en instruktion och den ska ju då finnas. I dagsläget är det ofta så att det finns ingen instruktion. Man hänvisar till en eventuell instruktion men det finns inga. Och de ska vara dokumenterade. Så det är inga instruktioner här uppe utan det är också en sån här grej man kan bara konstatera att den nya förordningen det är mer dokumentation, det blir mer administrativa rutiner som måste på plats. Därför att du måste kunna verifiera att det du gör är i överensstämmelse med GDPR. Och så måste man vara snabb i svängarna. Så systemstödet är ju ett absolut måste här. För att och ha de här rutinerna och policyn klara. Och då kommer vi in på nästa bild. Och vi kanske ska börja nerifrån där egentligen. Utbildningen av personalen. För om vi ska ha en möjlighet att göra det här. Det spelar ingen roll vilken organisation vi pratar om. En skola, en kommun, det privata näringslivet. Det spelar liksom ingen roll. Om vi ska ha koll på personuppgiftshanteringen så måste vi utbilda personalen. För får vi inte med oss personalen och de som arbetar med det här, då spelar det ingen roll hur en mycket fina system vi har om man nu rundar det här rutinerna man har eller instruktionerna. Så det gäller att vara snabb med att få in det här i sättet att tänka i organisationen.
För det man, när vi hjälper företag att försöka, när de ska sätta sina nya rutiner nu för GDPR, så en sån fråga som vad har ni för informationsbärare? Var har ni information någonstans? Ja, då är det ju system som man ofta pratar om. Men vi är ju också informationsbärare. Vi är människor. Så här, och här måste man ju också säkra upp, som Kristina sa, med utbildning, med skriftliga rutiner och instruktioner. Och då måste ju de vara så att de fungerar liksom i praktiken. Det får inte bli något slags pappersdokument som ingen förstår eller bryr sig om. Utan det måste ju vara verkligen konkret för den här specifika verksamheten. Och en annan sån sak, det är ju det här systemen. Vad har man för system och hur hänger de ihop? Alla som har barn vet ju att det finns, de flesta skolor, i alla fall i Stockholmsområdet, har ju något som heter Skolsoft eller någon annan typ av system. En del skolor tillåter att man skriver saker i systemet, att barnet är sjukt eller ska till tandläkaren eller vad det kan tänkas vara. Andra gör det inte. Men en sån sak kommer ju påverka skolan. Hur länge ligger de uppgifterna? Vem har koll på dem? Vem får se dem? Vem har behörighet att se dem? Det kan ju vara känsliga personuppgifter. Kan ju vara någon som genomgår någon form av behandling. Och hälsa, är en sån känslig personuppgift. Och har man koll på det i skolans värld? Och fritextfältet gäller ju redan idag. Där ska man ju iaktta försiktighet. Vad man skriver för information och framförallt också gallrings, som Kristina sa. Att man måste vara noga med vilka gallringsrutiner och behörigheten. Det kan ju vara relevant i vissa fall att viss information skrivs. Men är det säkert att alla ska se den? Det kanske ska vara en lärare som ser eller och övriga personal ska inte ha tillgång till den. Och allt det här får man ju, det är ju system, får man ju styra med behörighets i AD då i systemen. Och det, där krävs ju också lite tankeverksamhet att man sätter kraven från början. Och det är klart att det är ju utmaningen. Man har ju befintliga system och man har eventuella nyutveckling av system. Och det är klart att där finns det ju liksom, ska man lappa och laga ett befintligt system eller ska man upphandla ett nytt? Det är ju sånt som man också måste ta ställning till. Och där krävs det ju oss som systemanvändare att vi måste ju ställa krav på systemleverantörerna. Kan ni uppfylla GDPRs regler per maj 2018? Och vad händer om ni inte kan det? Och sen när man använder just det här överföringen till tredje land, det är ju en molntjänstbyrå. Att man överför. De flesta molntjänster är ju utanför EU också. Och man har rätt att titta in support från Indien eller någon annanstans ifrån. Inte helt ovanligt. Den nya dataskyddsförordningen går för att skydda den personliga integriteten mer och mer. Och så få som möjligt ska se den. Men utvecklingen, den går ju åt precis motsatt håll. Så det är ju en utmaning. När vi sitter med olika datacenter överallt i hela världen. För att vi ska ha den här dygnet runt servicen. Och det blir ju en utmaning. För då kommer man åt överföring till tredje land. Och har man tänkt då på de här skolsystemen. Där är känsliga personuppgifter. Det är elever med skyddad identitet kanske. Och då måste man ju iaktta säkerhetsåtgärder. Har man liksom tänkt sig det och hur de här systemen man har sitter ihop med varandra? Kommer man in i de här molntjänsterna från alla möjliga håll? Har man en systemkarta där man verkligen har koll på läget? Vem som kommer in varifrån? Och hur de pratar med varandra? Ja. En annan sån här vanlig synpunkt som vi brukar få. Ja, men vadå? Folk lägger ju ut vad som helst i sociala medier. De skriver ju om både er och andra och fjärde. Jo, fast grejen är den att det som vi brukar säga till våra företag att ni har andras personuppgifter till låns. Ni äger inte någon annans personuppgift. Det gör den enskilde registrerade. Det är ju det som är utgångspunkten. Det är ju en skyddslagstiftning för den personliga integriteten. Om jag lägger ut någonting på social medier, då gör jag det frivilligt, förhoppningsvis. Inte alltid. Men det är det, liksom, det man utgår från den registrerades rätt att själv få bestämma över sin egen information. Mm. Så det här kommer bli en utmaning för alla. Behörighetskontroller då? Varför måste man ha det? För att veta att det är rätt person som får ta del av uppgifterna. Det är jätteviktigt. Och vi har pratat med en del skolor och jag är inte säker på att alla skolor har tänkt på just den här delen. Att man har den här incidentrapporteringen, att man har de här behörighetskontrollerna. Vad är en incident då? Det brukar jag också fråga. Vad är en incident? Vad kan det vara? Att det läcker personuppgifter på något sätt. Det behöver inte vara någon stor incident. Det kan vara en liten incident. Någon hackar systemet. Det kan ju också vara en incident.
Men att någon råkar glömma sin mobil på... Här? Precis, och går härifrån och någon kommer åt den. Lyckas komma in i systemet. Det är också en incident. Vet ni att det vanligaste man tappar i en taxi i Stockholm med en mobil? Och är den inte lösenordsskyddad då? Så, och du har information som du kan läsa från din arbetsplatssystem, då finns det ju risk för att den informationen läcker. För vi har ju en mängd information, även personuppgifter i e-post. Så det är ju inte bara att komma åt system vi har, utan det är även e-post. Och är vi tillbaka till det undantaget Sverige har, den här missbruksregeln, då skilde vi mellan strukturerat och ostrukturerat material. Det var ett svenskt undantag i personuppgiftslagen. Det försökte man ju ha kvar jättelänge, men fick inte ha kvar det. Så vi kommer inte ha det längre. Vi kommer inte göra någon skillnad mellan det. Så de personuppgifter som finns i e-post eller i permar som vi har under skrivbordet eller pappershögar eller liknande, det kommer också vara en del av förordningen. Det kommer täckas av förordningen. Allt det materialet. Hur vi hanterar det. Och det blir ju naturligtvis en svensk utmaning. Så det blir hem och rensa mailboxen då? För den ska ju gallras som allting annat. Så att de gjorde faktiskt ett väldigt gediget lobbyverksamhet i EU, Sverige, för att få behålla den här missbruksregeln. Men i och med att det är en förordning så gäller den fullt ut för alla länder. Så att det finns inget ute. Det är en sanning med modifikation. För det kommer att finnas vissa undantag som varje nationellt land kan uttrycka. Men det är då i förhållande till den registrerades skyddsnivå. Så att det finns inte utrymme för några såna här snus- och missbruksundantagsregler som Sverige har haft tidigare. Utan här får vi helt enkelt leva med förordningen. Nej, titta. Vi tryckte den samtidigt. Så summeringen är, om man inte har börjat i skolans värld att titta på det här, så är det hög tid. Och det gäller ju alla egentligen. Har man inte börjat titta på det här, så är det hög tid nu. Och vad gör man då? Vad är startskottet? Vad börjar man? Vilken är rätt ända? Ja, alltså man måste ju börja med inventeringen. Vad är det för information, personuppgiftsinformation vi hanterar? Och var har vi dem? Och vilka IT-system använder vi, eller vilka system överhuvudtaget som vi har som stöd i verksamheten, och som vi har sagt tidigare, hur kommunicerar de med varandra? Ja. För det är först då vi kan sätta och titta på de här behörighetskontrollerna, lägga in loggningen, vi kan titta på incidentrapporteringen, göra rutiner för det. När vi vet hur de här systemen fungerar ihop och vem som kommer åt vad, det är ju då vi först kan styra vilka som ska komma åt vad. Så vi måste ha en nuläge så vi vet vart ruta ett är. Därifrån får vi då jobba oss framåt. Ibland kan man få såna uppgivna kommentarer. Men hur liksom, är det här någon slags bakåtsträvande lagstiftning vi har fått? Och det är klart att det vet vi ju, att juridiken och tekniken, den är inte riktigt kompatibel med varandra. Men man kan väl säga att det är klart att vi ska utnyttja tekniken. Det är klart att vi ska använda nya tjänster och appar och sådär. Men vi måste vara medvetna om vad vi gör. Vi måste liksom ha gjort vår lilla hemläxa innan. Och det handlar ju också om att vi vet inte exakt hur de här spelreglerna kommer att vara i slutändan. Men det är viktigt att vi gör någon form av arbete. Att vi tar ställning i organisationen. Så att vi kan visa för Datainspektionen att vi har tittat på det här. Vi gjorde den här utredningen, eller drog de här slutsatserna, och vi kom fram till den här skyddsnivån. Sen kanske vi får omvärdera under resans gång. Men det viktiga är att vi gör någonting och att vi har en plan för det vi gör. Och då, som Kristina sa, då måste man ju börja i rätt ända. Precis. Och då kanske vi inte ska tänka som vi gjorde förut. Så vi brukar säga att det här är inte någon form av tillfälligt projekt som många tror. Och sen kan vi fortsätta som vi har gjort tidigare. Utan det här är ju en livsstilsförändring. Vi måste helt enkelt tänka om i organisationen. När vi gör någonting nu måste vi titta, vad är det vi ska samla in? Vad är syftet med det här? Behöver vi verkligen det här? För vi vet att vi måste göra oss av med det också. Och vi måste ha lättförståelig, kort uttryckt information och en mängd information till den som ska registreras. Så därför så kan vi inte ha det här stora, breda och samla in allt vi vill ha och ha det i all evighet. För det funkar ju inte.
Och vi ska ju vara medvetna om att det finns två kategorier i förordningen, det kan vi väl liksom avrunda med tror jag, som man lyfter fram som extra skyddsvärda, och det är småföretag och det är barn. Och där finns det ju en diskrepans mellan EUs sätt att se på det och våra andra skyddslagstiftningar, till exempel marknadsföring till barn. Och hur vet vi hur det blir där då? Ja, det vet vi inte hur det blir. Men om man tittar på marknadsföringslagen som den är utformad idag, så när vi tittar på förordningen, då pratar man om åldersgränsen med 13 till 16 år. Men då tänker man ju på sociala medier, barn som vill gå med på Instagram och Facebook och liknande. Men när man tittar på marknadsföringslagen, då utgår man från att man inte får göra någon marknadsföring mot barn. För då tittar man också på ICC:s regler som är en del av marknadsföringslagen. Då pratar man om barn, då är barn under 18 år. Och om man då ska göra någonting, rikta en marknadsföringsåtgärd mot barn, då är det 16 till 18 år. Och då ska de ha extremt mycket information. Här pratar vi om en lägre gräns mellan 13 och 16. Så där får man då försöka ena sig om hur man har tänkt sig. Det är en av de här krockarna som är. Och dessutom har vi en utmaning därför att EU säger uttryckligen i förordningen att vi ska jobba med samtycke när det gäller underåriga eller minderåriga. Och då är ju frågan om hur man inhämtar ett samtycke. Hur förvissar man sig att man har gjort det? Och är det här samtycket gjort på ett korrekt sätt? Så att vi som jobbar med unga människor och barn när det gäller personuppgifter, så vi behöver verkligen förvissa oss om att vi hanterar det på rätt sätt. För att det är en extra skyddsvärd grupp som man inom EU har speciellt lyft fram. Och där lyfter man också fram den här right to be forgotten, rätten till radering. Där tittar man också på den unga individen. Man går med på att lägga ut saker på nätet när man är en ung ålder. Och då vill man kanske inte ha kvar det när man blir 10 år äldre. Och då ska mamma och pappa lägger ut. Ja, precis. Eller mamma och pappa lägger ut. Då vill man naturligtvis säkerställa att det här kommer bort. Så där ska man ta extra hänsyn till då, för den som lägger ut det. Att man kan radera det i backupper och liknande. Så det är en extra tanke man måste ha när man lägger ut något på en ung människa. Så det är en skyddsåtgärd. Och som sagt, vi vet inte exakt var det här kommer landa någon. Man får helt enkelt göra så gott man kan, men någonting måste man göra. Det är ju det handlar om. Och det är lite så där, i Sverige är ju vi vana vid att våra lagstiftningar har ett förarbete som vi kan söka vägledning i. I EU är det precis tvärtom. Där kommer förarbetena efter lagen. Så att ja, vi får helt enkelt bara förhålla oss till den här förordningen och göra det bästa vi kan. Och sen så får tiden visa om vi var på rätt nivå eller om vi måste skruva lite. Ja, och det var allt vi hade. Tack så jättemycket. Några frågor? Känner ni till det här? Ja. Det måste ni svara ja på. Ja, det måste. Ja. Nu känner ni ju till det om inte annat. Det där, jag tycker var en fråga. Har en fråga. Vänta, vi ska skicka upp en mic. Så vi får. De ligger bakom mig såklart. Tack, Björn. Hallå, hej. Per kommer från Akademedia. Jag undrar en sak. Det här med samtycke. Hittills har man inte behövt hämta in samtycke för det vi kallar myndighetsutövning, utan det har varit konkludent helt enkelt när man går i skolan. Kommer det bli några förändringar där? För ni säger att EU-förordningen trycker väldigt mycket på samtycke. En jättebra fråga, och det handlar ju om vad man lägger inom ramen för myndighetsutövning, alltså vilken typ av information behöver skolan för att fullfölja sitt uppdrag. Och där vet vi inte riktigt var vi kommer landa någonstans. Jag kan säga att jag är inte avundsjuk på den kommittén på Justitiedepartementet som sitter och tittar på de här bestämmelserna som vi har i olika lagar. För det är ett gytter, och det ska läggas ett pussel som liksom ska fungera. Så att svaret blir som trist juristsvar, det beror på. Så jag hoppas vi får återkomma nästa år. Då kanske vi kan ha något mer, eller i alla fall om några år. Då har ju i alla fall den här utredningen är klar. Ja. Så då vet vi krockarna med svensk lagstiftning. Fanns det fler frågor? Sånt fall ska vi ta en till. Här finns det en. Björn, springer du? Hejsan. Hej. Jag undrar om ni har några förslag på hur man ska komma åt det här med alla digitala läromedel, tjänster, appar, tillägg som kräver att eleverna registrerar sin e-mail oftast. Och ja. Det blir en bromskloss, ja. Man måste ha på
PUB-avtal, sekretessavtal, göra riskanalys på varenda liten tjänst som man använder då, mail. Som det kommer ju inte vara görbart att göra det. Kan man tänka sig att mailen då, att man skulle kunna ha en policy där mail inte är en personuppgift? Nej, det går inte. Det var en bra tanke. Men det finns ju sätt att jobba med mejl där man har, alltså där man pseudonymiserar till exempel. Att mejlen inte består av ditt namn och förnamn och efternamn. Utan att man, och det är något som EU förespråkar, att man, det ska alltså bli svårare att koppla ihop personen med uppgiften. Att man tar ett steg emellan. Men eftersom definitionen av personuppgifter är ju i princip allt. Jag skulle säga att det är väldigt svårt att hitta någonting som inte är en personuppgift. Så att mail kommer ju omfattas. Mm. Men då är det ju... Nu måste ni svara på de där favoritfrågorna. Ja. Men hur gör man för att göra det? Och då kommer de att svara, det beror på. Nej, precis. För det är både direkt och indirekt kan kopplas till en individ. Så det kommer ju... Nej, så det blir ju indirekt. Nej, men det man kan göra, man kan ju använda mail, men man måste ju då se till att man gallrar och har kvar bara de här sakerna utifrån de här parametrarna som man har bestämt från början. Man kan ju inte låta det ha som vi har i dagsläget. Man lägger in allt och har en gigantisk mailbox sen åratal tillbaka. Det kommer ju inte fungera då. Jag ska säga att vi var på ett svenskt läroverk här förra veckan, ska inte säga vilket. De har inte gallrat sina uppgifter om sina elever på 25 år. Nej, det var aldrig någonsin. Det var aldrig någonsin. Ja, inte en enda, det var de väldigt stolta över. Vi har klarat allt. Sen såg de inte så stolt ut. Vi hade berättat för dem att de hade lite jobb att göra, vilket de redan har idag med PUL. Men, och vi sa, herregud, är det inget bra? Nej, det var inget bra. Jag förstår att det finns massor med frågor här. Sen finns det ju naturligtvis alltså skyldighet att lagra saker för eftervärlden. Men det är ju en viss typ av information. Det gäller inte all information. Så där måste man ju också veta, vad har vi då till exempel skyldighet i andra lagstiftningar att bevara? Och vilket måste vi ta bort? Och när ska vi ta bort det? Och det är ju det som är så jobbigt att ta hänsyn till från första början. Jag känner att ert inspel gjorde verkligen publiken alldeles såhär, nu måste vi fråga om det där och det där och det där. Det är så att jag vill tacka även om de vill prata. Ni finns i kaffepausen kanske? Det finns vi nog, ja. Perfekt. Mm. Då letar ni rätt på dem i kaffepausen. Mm. Tack Kristina Maria. Mm. Tack så mycket. Tack.